How are your Swedish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinna provar en klänning och talar med butiksbiträdet. Vilken klänning ska hon köpa? Den klär dig och den sitter perfekt. Ja, den passar. Men jag använder ofta enfärgade kläder. Jag är inte van med den här typen av mönster. Jag tycker det ser bra ut. Gör det. Det skulle fortfarande krävas lite mod för att jag skulle våga ha den på mig. Den här klänningen då? Mönstret är lite mer dämpat så den kommer inte kännas så skrikig. Du har rätt. Låt mig pröva den. Här. Hur är den? Den här passar mig mycket mer än den förra. Har du en långärmad version av denna modellen? Ja, det har jag. Tack, då köper jag den. Vilken klänning ska hon köpa? En kvinna provar en klänning och talar med butiksbiträdet. Vilken klänning ska hon köpa? Den klär dig och den sitter perfekt. Ja, den passar. Men jag använder ofta enfärgade kläder. Jag är inte van med den här typen av mönster. Jag tycker det ser bra ut. Gör det. Det skulle fortfarande krävas lite mod för att jag skulle våga ha den på mig. Den här klänningen då? Mönstret är lite mer dämpat så den kommer inte kännas så skrikig. Du har rätt. Låt mig pröva den. Här. Hur är den? Den här passar mig mycket mer än den förra. Har du en långärmad version av denna modellen? Ja, det har jag. Tack, då köper jag den. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.